Hallå allesammans, är du på väg att köpa en verksamhet i Danmark? Eller kanske ska du eh, göra något nytt i din verksamhetsplanering för 2022? Kanske har du något stort på gång? Då kanske det passar bra att du samlar alla stakeholders i ett rum, vid ett tillfälle, och gör en swot analys Jag hjälpte en kund med det här för inte så länge sedan, och, eh, och då, då, var det, då sa kunden att man inte fick använda någon av de här gratisverktygen som finns på internet, för det här var, skulle inte gå ut på internet överhuvudtaget, och då gjorde vi ett Excel-ark. -like. Det Excel-arket har jag förfinat och förbättrat, och det är det jag ska presentera här idag. Så här går det ju till, man samlar stakeholders, man skriver ett tydligt mål här, vad är det ni ska göra för någonting? Och Sen så tittar man på styrkor, svagheter, möjligheter och hot. Så går man igenom dem, man kanske lägger 10 minuter på att rabbla upp styrkor och skriva ner här, 10 minuter på svagheter, 10 minuter på möjligheter och några på hot så där. Sen sammanställer man allt det här, skriver ut det som en PDF genom att gå på arkiv, och så går man på exportera och så säger man spara som PDF, och så skickar man det till alla deltagare som man har skrivit upp här nere, och så skriver man in datum längst ner förstås, så att man inte glömmer bort det någon gång. Det är helt enkelt en vanlig template. Du kanske inte heter David Stavegård, vad vet jag? Gör du inte det, så kan du fylla i ditt eget namn här uppe, så att du får med din egen branding i det här. Ja. Det, det är inte så himla mycket magi i det här Excelarket, den räknar hur många man har lagt in här bara, längst ner där, men det är inga konstigheter, det tror jag att ni kan vid det här laget, eller så får ni ladda hem den här filen gratis och kolla på hur jag har gjort det. Den finns på stavegard.se, eller så kan du gå in på torsdagstips.nu swatt så finns det en länk direkt till filen där. Det är bara att klicka på den, så kommer du dit. Jag heter David Stavegård, stort tack för att du har sett på det här, jag... Jag heter David Stavegård, stort tack för jag heter David Stavegård, stort tack för att du har sett på det här, vi ses nästa torsdag precis som alltid!